En hel timme, det var så kul. Det var ju det, en ego boost nästan. Memory lane. Den här veckan handlar TV-fabriken om en person som har gjort allt från klassiska program som Listan till Nyhetsmorgon, Annika. Hej! Hej! Det gick inte att göra en intervju med Annika utan att prata om Torsten. Det var mitt eget fel. Jag älskade att du hade bestämt dig för att det inte skulle vara så. Man är ju skadad. Ja, men att du inte syns så mycket i TV idag då? Är du inte sugen på lite Nyhetsmorgon igen? Jo. Jo, men kanske inte just Nyhetsmorgon. Eller jag är en härlig talkshow. Men Annika lämnade ju också Nyhetsmorgon för hon var lite sur. Ja, var lite bitter. Det här är TV-fabriken. Lyssna på Spotify, iTunes och Acast.